Ja, välkomna ska det vara, säger jag också. Var det god soppa? Ja. Härligt, bra. Då är ni mätta och belåtna och nyfikna, hoppas jag, på dagens samtal. Kan vi tänka oss friska? Det är ju nämligen så att vi läser hela tiden i så här kvällstidningar och andra tidningar att tänk positivt så blir allting bra och så vidare. Och tyvärr är det ju väldigt ofta ganska new age-orienterade utsagor. Definitivt inte vetenskapligt belagt att man kan göra det på det sättet som det framställs i de här sammanhangen. Men det intressanta är att det finns väldigt spännande vetenskaplig forskning på hur tankens kraft påverkar vår hälsa. Och det är egentligen mycket häftigare än de här New Age-utsagorna som finns i böcker som The Secret och så vidare, som är faktiskt bara mumbo jumbo. Det är mycket coolare än så i verkligheten. Och det ska vi prata om. Jag har två gäster idag för att tala om detta. Mats Likander, professor i hälsopsykologi och alltså författare till boken Ditt inre liv, som finns där ute också, som handlar om det här. Och Åsa Nilsson, som är professor i medicinsk psykologi och också författare. Emeritus, okej. Okay. Ja, ja. Ålder är bara ett nummer. Du har skrivit många böcker i och för sig, men den som kanske är mest relevant här och som finns där ute, det är ju processen. Och det är inte Kafkas processen vi talar om. Det är din bok om psykofarmaka och psykiatrin och att man kanske faktiskt överanvänder psykofarmaka. För det är ju lite grann din linje där, att man kan komma väldigt mycket mycket längre med terapi och samtal, eller hur? Ja, i vilket fall som helst. Det här är två personer som har sysslat mycket med hälsa och psykologi och kopplingen, och det ska vi tala om. Kan vi tänka oss sjuka? Kan vi tänka oss friska? Och vilken roll har det psykiska i vår fysiska hälsa? Åsa, om vi börjar med dig. Kan vi börja med att du försöker slå hål på de myter som finns? Vad är det en del människor tror om detta som inte stämmer? Börja där innan vi talar om vad som faktiskt stämmer. Ja, hej allihopa. När man säger någonting så måste man ju ha ett perspektiv utifrån vilket man tittar på det som man ska säga någonting om. Och mitt perspektiv blir då mitt professionella perspektiv. Jag är psykiater och jag har då valt att arbeta under större delen av mitt yrkesverksamma liv med psykoterapi, alltså utan att ge folk mediciner, utan att elbehandla dem. Och därmed inte sagt att jag inte tycker att både elbehandling och psykofarmaka kan vara väldigt bra behandlingar, men att de ska ges i rätt tillfälle och till rätt person och så vidare. Men mitt perspektiv är alltså att jag är en person som har behandlat väldigt många människor, framförallt med emotionellt instabil personlighetsstörning, genom att prata med dem. Och utan att vara allt för blygsam så kan jag säga att de allra flesta har det gått väldigt bra för. Så jag är då en stark anhängare av vår förmåga att påverka vad vi gör, vad vi tänker, vad vi känner, hur vi beter oss, det ingår ju i och för sig i vad vi gör, men hur vi beter oss gentemot oss själva och andra ur ett relationsperspektiv, genom hur vi tänker kring de här sakerna och hur vi talar till oss själva och hur vi talar till andra. Och det betraktades ju länge som ovetenskapligt. Det fanns den vetenskapliga psykiatrin, och det var medicinerna och det var elbehandlingen och det var lobotomin och så vidare. Sen så hade vi den ovetenskapliga psykiatrin, och det var Freud och folk som bara satt och pratade. Och Freud och hans efterföljare och många andra psykoterapeuter var inte särskilt intresserade av att försöka kvantifiera någonting så att det gick att mäta. Utan de rörde sig med utfallsmått som var mer abstrakta. Och det gjorde ju att de kunde inte forska där, för att de hade liksom ingenting som någon slags uppnåbar mätpunkt. Och därmed så var det väldigt svårt att samla in någon slags belägg för om deras behandlingar funkade eller inte, jämfört med de som gav någon 5 eller 10 elbehandlingar eller gav dem ett visst preparat. Sen så småningom så började psykoterapeuterna komma fram till att vi måste ju faktiskt försöka kunna utvärdera vad vi gör. Och då började psykoterapiforskningen bli lika stringent som all annan psykiatrisk forskning. Och då började man kunna se att ja, men det funkar faktiskt.
Det går faktiskt att genom att bara prata med någon ändra deras beteende på ett sånt sätt så att de blir av med sina symptom och känner sig friskare. Så det är min ingång i det här, och jag är väldigt jag skulle väldigt gärna se att det fanns mer kunskap om psykoterapeutiska alternativ till till exempel farmaka. Att det fanns mer kunskap om hur vi kan tänka och leva så att vi hamnar där vi vill vara. Och det handlar inte om att vakna varje morgon och tänka att jag ska vinna en guldmedalj och sen tro att man kommer göra det bara för att man sitter och tänker att man ska göra det. Utan det handlar om att försöka förstå vad är det som gör att det inte blir som jag vill. Vad är ett realistiskt mål? För det där exemplet du tog nu, så står det nämligen i den här boken The Secret, som är superbäst. Så här, att om du positivt visualiserar att det kommer ligga en vinstcheck i brevlådan så ökar chansen att det kommer göra det. Och det är ju uppenbarligen nonsens. Det kanske är royalty för den här bokförsäljningen. Precis, för författaren till The Secret kanske är funktigt. Ja, precis. Men jag menar, det är uppenbart nonsens. Ändå verkar ju människor, man kallar det för the law of attraction, någon slags universumslag som skulle... Det där kan vi väl bara konstatera att det är trams. Alltså på ett sätt ja, och på ett annat sätt nej. Okej, nu får vi höra. Nej, men jag tänker så här att en av de sakerna som plågar väldigt många människor, det är tillvarons oförutsägbarhet. Jag menar, tänk om någon av oss blir påkörd av en bil när vi går härifrån. Bara så där. Och dör. Och då säger alla, men hur kunde det bli så? Vad var det för mening med det där? Och det finns ingen rättvisa, säger man lite upprört. Ungefär som om det satt någon och styrde alla bilolyckor och sa, ja men liksom Hansdal, två kartonger ägg på Lidl häromdagen och därför kan han bli påkörd av en bil. Vi tycker inte om att sådana här saker händer slumpmässigt. Vi tycker inte om att viktiga saker händer slumpmässigt. Så jag tror faktiskt att om vi tror att vi har kontroll över allting så kan det minska en del ångest. Det var bara det jag menade. Ja, men det är en helt annan sak. Men det ökar inte chansen för en vinstcheck. Nej, det gör det inte. Det kan få mig att må bättre. Ja, men det är en annan sak. Mats, inte så långt ifrån ändå. För att jag tänker på inom placeboforskningen. Då har man ju förstås gjort det på klassiska sätt. Att man ser om en icke-verksam substans av något slag då kan påverka på grund av en inlärd effekt eller en tro att någonting ska hjälpa. Men sen har man gjort ganska sofistikerade experiment där man också har givit till exempel icke-verksam hudsalva till personer som sen får använda den. Och sen så har man då låtit andra personer bedöma hur de här personerna ser ut. Och då har man sett att de som har trott att de har fått en verksam kräm som ska förbättra deras hud och deras utseende har då också skattats som mer attraktiva efteråt. Så det kanske är någonting också i hur man uppträder som är en viktig social signal då, som kan faktiskt, som andra kan notera och reagera på. Det är inte samma sak som att man ska föreställa sig en vinstcheck kanske, men någonting ligger det också i hur man själv uppträder som gör att man åtminstone kan tro på delar av den här teorin. Ja, men det där är ju väldigt spännande. Ja. Och jag tänker också på det här med att om du till exempel är kraftigt allergisk mot en viss blomma så kan du få en allergi, en chock även av en plastblomma om du tror att det är den blomman. Och det där är ju, vid första anblick låter ju det jäkligt konstigt, men om jag har fattat det rätt så är det väl så att hjärnan tror att det är den där blomman och då skickar den ut en massa histaminer, eller vad heter det? Ja, bland annat histaminer. Och kroppen kan reagera inflammatoriskt på det. I viss mån kan man göra det. Det finns, just det där exemplet som du har är väldigt välkänt och det finns någon enstaka rapport om det. Men det är inte så bra vetenskap kring det. Okay. Men det finns från djurforskningsvärlden, om man har gjort på motsvarande sätt där försöksdjur har fått lära sig att relatera en signal som en smak eller ett ljud eller någonting till ett ämne som ger en allergisk reaktion. Och då har man kunnat mäta att du har fått en högre utsöndring av vissa av de här just histaminerna och andra ämnen av den här inlärda effekten. Och det obekräftade ryktet är då att en person som jag känner har då han betingade försöksdjur, råttor, till musik. Så att han, och då säger ryktet att han kunde ha ihjäl dem genom att spela Rolling Stones för dem. Jag har aldrig frågat om det stämmer. Det låter kanske. Men det intressanta tycker jag här är alltså att
en placeboeffekt behöver inte vara inbillad, utan den allergireaktionen kan vara reell för att hjärnan inbillar sig något. Eller hur? Ja, det stämmer. Fast inbillad här ska man se. Man ska se de här effekterna i ett mycket större perspektiv, därför att vi försöker förutsäga vad som ska hända, och vi har massor med mekanismer ute i kroppen och i hjärnan som syftar till att förutsäga händelser. Och då finns det i själva verket en hel arsenal med mekanismer, förutom inbildning så att säga, som kan leda till en sån här placeboeffekt, att det faktiskt fungerar. Och det här exemplet med råttorna jag hade, det bygger på betingning som Pavlovs hundar, alltså klassisk betingning, och det är en av de mekanismerna som gör att placeboeffekter kan vara verkliga. Och då behöver man inte blanda in medvetandet överhuvudtaget, alltså en tanke eller en inbildning behöver inte spela någon roll där. Du kan väl berätta om det här råttexperimentet om organtransplantation? Ja, det kan jag göra. Det är ett maffigt exempel som är då extremt välbelagt och repeterat, ska jag säga, eller replikerat. Det bygger på att man då har upptäckt att man kan påverka immunsystemet, de vita blodkropparnas aktivitet, via sån här klassisk betingning, så att man kan koppla en signal, alltså till exempel en smak för till exempel en råtta, så att det kopplas till ett ämne som påverkar immunsystemet. Så det är väldigt välbelagt sedan 40 år ungefär. Men då har man i framförallt en tysk forskargrupp sett om man kan styra immunsystemets aktivitet så mycket så att man kan få ett nytransplanterat hjärta på en råtta att överleva längre. Så man sätter dit en väletablerad modell. Man sätter dit ett extra hjärta in i råttan, och det här slår då tillsammans med det vanliga råttans egna hjärta. Och sen så lever det en viss tid, men det stöts bort. Eftersom det är främmande i hjärtat så stöts det bort av immunsystemet om man inte trycker ner immunsystemets aktivitet, en viss gren av immunsystemet. Med en speciell medicin? Med en speciell medicin, samma som man använder hos människor när man transplanterar organ. Och då har man lyckats betinga råttorna så att man ger den här en söt smak som en signal som förstärker den här effekten så mycket så att man kan ha långtidsöverlevande hjärtan. Alltså råttan dör inte, men hjärtat stöts bort, men då kan man hindra den reaktionen. Men vänta, får jag bara pedagogiskt please säga det här på ett annat sätt? Vad du säger är väl egentligen att man ger råttorna den här medicinen som dämpar immunförsvaret och gör så att det smakar på ett visst sätt. Ja. Och sen kan man göra en ny transplantation på råttan, och då ger man den bara smaken men inte medicinen. Och du får ändå en effekt av att det inte stöts bort. I förenklad version är det precis så att det är själva inlärda effekten som smaken förmedlar som plötsligt gör att man trycker ner just den här delen av immunsystemet så att man inte stöter bort det hjärtat. Det där är så en av många mekanismer som det där kan verka genom. Åsa, du var på väg att säga något. Ja, jag bara tänkte på hur vi använder ord. Alltså vi tänker att vi människor är en väldigt visuell art. Vi tar in nästan all vår sensoriska information från omvärlden via våra ögon. Och vi är inte evolverade i en miljö där det fanns plastblommor. Så det är ju klart att vår hjärna är funtad så att när någonting ser ut som en ros så är det en ros. Och vi då som vet att det egentligen var en plastros och den innehåller inga allergener alls. Vi kan ju tycka att det är en inbillad reaktion, men det är ju i själva verket en helt naturlig snabb processning av ett stimulus som i normala fall hade varit en ros om inte vi hade varit där och mäckat. Så jag tycker egentligen att det är lite att inbildning inte är det bästa ordet. Vi har helt enkelt lurat hjärnan lite. Jag vill lura hjärnan, ja. Och det är inte så konstigt då att den snabbt drar igång ett försvar innan vi har hunnit gå dit och stoppa ner näsan i blomman och ski och så en massa allergener. Så att hela systemet ligger ju lite före. Ja, det är upptäckten kan man säga. Man kan upptäcka det här allergenet antingen när det har kommit in i kroppen, som är den klassiska vägen så att säga. Men man kan också använda sina ögon eller sina tankar för att upptäcka faran. Och då sätter man igång en försvarsreaktion. Plus att man kanske drar sig bakåt. Exakt. Och inte stoppar ner näsan i den där blomman. Ett annat spännande tycker jag exempel på placeboexperiment. Jag vet inte om ni känner till den här Ramachandran som är neuroforskare i USA som har gjort den här spegelboxen för att bota kramp i fantomsmärtor. Nej. Du vet, Mats. Ja. Vill du förklara eller ska jag?
Förklara det. Så får du säga om jag har fattat det rätt. Säga om det var rätt. Jag är inte experten på det här. Men kort sagt, han tar patienter som har blivit av med en arm i krig, granatexplosion eller någonting. Och så har de väldigt ont i den här inbillade armen, eller den armen som inte finns. Och då var hans hypotes att det beror på att hjärnan försöker röra på den armen, och eftersom den inte rör sig, för den finns ju inte, så tror hjärnan att den har kramp och det är smärtsamt. Och då konstruerar han en spegelbox. Så säger han så här: stick in din arm som inte finns, men tänk att du sticker in den här på den här sidan i boxen, och så sätt in din riktiga andra arm på den andra sidan, och så har han en spegelillusion som gör att den riktiga armen ser ut att vara den här armen som inte finns. Och så säger han: tänk dig nu att du rör på din arm som du inte har, och så gör likadant med vänsterhanden. Då ser hjärnan att den armen som inte finns faktiskt rör sig och responderar på det som hjärnan ber den göra. Och då släpper kraften och då försvinner fantomsmässan. Det är rätt fascinerande. Var det korrekt beskrivet? Ja, det var det. Hyfsat i alla fall. Nej, men det var bra. Men det är ett fascinerande exempel, tycker jag, på en slags placeboeffekt. Ja, det är det. Och att vi vill ju ha information som är så korrekt också. Vi använder den informationen som finns tillgänglig. Om vi tar information från den här saknade kroppsdelen, men som ändå tycks finnas där, och jag plötsligt ser vi att den rör på sig fast i en spegel, då kan den informationen krocka med den här kanske minnet av att handen är krampad så här, och så ser vi plötsligt att den rör på sig, eller vi ser i spegeln så här, ser ut som att min vänster arm och hand kan röra på sig. Då krockar ju den informationen med minnet av att det var så här, och då kan man i vissa fall är bäst att tillägga nu när vi ska hålla på det. För vissa fantomsmärtor och nervskador, eller hur? Och de kan man inte trolla bort på det sättet. Ja, nej, men så är det. Men det är ingen etablerad behandling. För det kan fungera, men det är inte en etablerad behandling ännu. Vilket jag tycker är intressant, för det illustrerar också det här problemet att vi faktiskt rör oss från, ofta från flum, om vi får uttrycka det så, eller konstiga idéer till vetenskap. Det är inte så att vi håller på med vetenskap bara och andra håller på med flöm, utan det är egentligen en gråskala. Det är ganska viktigt att komma ihåg det. Det är inte självklart vad som är vetenskapligt eller inte, utan vi rör oss längs någon slags sträcka av stöd eller inte stöd. Man kan väl säga att ju mer testat det är, desto mer vetenskapligt. Ja, och det var ju du inne på oss också med ett jättebra exempel på hur psykoterapeutisk behandling har rört sig från flumområdet och faktiskt officiellt varit klassat som alternativ och komplementärmedicin i Sverige. Och sen rör det sig in och blir etablerat och till och med rekommenderad behandling. Samma sak med meditation och mindfulness, som kanske uppfattades som lite new age förut, och nu finns det ju jättemycket vetenskaplig evidensbaserad forskning. Jag kommer faktiskt ihåg 2011 när det kom en artikel. Man hade hittat att människor som hade mediterat hade tjockare hjärnbark här frontalt. Och vilken enorm sensation det blev. Alltså man faktiskt kunde visa att hjärnan är precis som alla andra organ. Alltså man tänker sig att man gör så här väldigt många gånger, då får man ju en större muskel. Eller hur? Och det tycker alla är ganska självklart. Och att hjärnan då lyder under samma lagar. Att man har någon del av hjärnan och man säger till den delen av hjärnan: det behöver jag, du måste jobba på lite mer och kom igen nu. Och så håller man på och så tränar man och så tränar man och så tränar man. Då kommer den delen av hjärnan att dels ibland utvidgas rent tredimensionellt. Dels blir mer kompakt, att cellerna får tätare förbindelser med varandra som gör att man kan utföra det här momentet på ett effektivare sätt. Men det var ju inte så hemskt länge sedan. Men då kändes det som att nu har den här traditionen som har funnits av att, ska säga, odla sin själ, odla sitt medvetande, förstå hur man ska fördela sitt medvetande, äntligen tagit steget över från flummet eller det subjektiva, eller det autologa om man vill använda det ordet, över till det icke-flummiga eller vetenskapligt undersökningsbara eller heterologa perspektivet. Visst är det två fina ord? Heterologi och heterologi. Ja. Det finns ju någon som säger att man ska aldrig använda ett ord som människor inte är vana vid. Jag tycker tvärtom att då kan man slänga in sådana här ord som ingen använder, men jag tycker de är så himla bra. Och berätta vad det betyder. Ja, precis. Vi gillar ju att lära oss nytt. Ja, auto, det är ju som själv eller jag. En autologi, det är ett sätt att försöka förstå någonting om människan genom introspektion. Poeter till exempel arbetar oftast autologt. Man vill säga någonting om förälskelse. Vad gör man då? Jo, men då beskriver man sin egen förälskelse.
En författare arbetar autologt. Psykoanalys är ett klassiskt autologt företag. Man liksom försöker att tränga in i sin egen bakgrund, sina egna känslor. Man undersöker sig själv. Och sen finns det en idé här om att man är representativ på något sätt för alla andra. Heterologi, hetero som i annan, då tänker man att det är kanske ganska ointressant för alla hur min kärleksupplevelse har varit, och det är kanske ointressant för alla andra hur jag tänker kring det här. Men om jag gick ut och undersökte 3000 personer, då skulle jag få data. Då skulle jag faktiskt kunna säga att av de här 3000 personerna så var det 2793 som upplevde saker och ting på det här sättet, och det bör vara tillämpbart. Och det är då det heterologa perspektivet, och det ger ofta resultat som inte är dikter eller symfonier utan tabeller och p-värden och statistik. Och det är ju två olika sätt att närma sig den här frågan: vad är en människa och vad betyder våra tankar och varför känner vi? Och mindfulness-traditionen har nu på senare tid tagit ett kliv över med den ena foten och står nu både i det här autologa, i den autologa dimensionen, därför att många av teknikerna handlar ju just om att man ska uppmärksamma sin egen inre utveckling, och sen den andra foten nu i det heterologa forskningsfältet, där det blir en exponentiell ökning av olika sätt att fysikaliskt med hjälp av magnetkameror och andra liknande tekniker undersöka vad händer i hjärnan hos en person som har mediterat på det här sättet så här länge och så vidare. Och oftast så hittar man otroligt fascinerande ledtrådar till hur vår hjärna, vad den gör egentligen när vi sitter och betraktar oss själva. Det där är ju jätteintressant alltså, och jag tänker också en annan aspekt på hela det här psykologispektret. Det är ju, det finns ju en tvillingsyster till placebo, nämligen nocebo, alltså den negativa. Jag vet en läkare som jag känner berättar för mig, han jobbar för Läkare utan gränser, han har jobbat mycket nere i Afrika. Eller nej, Flying Doctors förresten, som flyger runt och gör. Han berättade för mig att han var i en by till exempel, och så hade någon stulit byns generator, det var stulen. Och då kom medicinmannen fram och kallade till bymöte, och så sa han att jag lägger nu en förbannelse på den som har stulit den här moderatorn. Generatorn kommer må jättedåligt i natt och få bli sjuk liksom. Och om inte generatorn är liksom tillbaks till gryningen. Och den var tillbaks till gryningen, och den här personen blev antagligen jättedålig för att han trodde på det här. Det är ganska fascinerande, det är ju en slags, det omvända placebon, eller hur? Ja, egentligen bara en definitionsfråga, det är precis samma sak. Ja, men det är en negativ effekt. Ja, men vad som är negativt och vad som är positivt kan ju vara, faktiskt vara en definitionsfråga. Ja, det var positivt att få tillbaka generatorn, ja. Ja, det skulle jag inte ifrågasätta. Min poäng är bara att det blir då det är egentligen bara en konsekvens av hur vi ser på en effekt som har uppstått via de här mekanismerna. Om vi kallar det för placebo eller nocebo, det är liksom samma fenomen egentligen. Samma psykologi. Jag vet Bosse Lindqvist som avslöjade Macchiarini, han jobbade ju i Kenya i 6 år som lärare i skola, och han berättade samma sak, att ibland kom det någon ondsint medicinman och la förbannelse över skolan, då mådde alla jättedåligt, och då fick de kalla på en god medicinman som avförtrollade det här, och då blev det bra igen. Ja, men det är fascinerande att det har så starka effekter alltså, om människor tror det. Jag tänker på det apropå psykoterapi och behandling, så är vi ganska dåliga på att på ett systematiskt sätt använda de här kunskaperna. För jag upplever det som att kunskaper om hur man maximerar en behandlingseffekt, som är då en del av placeboområdet kan man ju säga, utöver de inneboende effekterna i till exempel ett läkemedel, det är ju liksom mer en konst än en vetenskap. Och det kan få vara en konst, alltså klinisk skicklighet och så, det kan få vara en konst också. Men det vore ju synd och skam, när vi nu vet att de här effekterna finns, om man inte lär sig att utnyttja dem bättre. Mm. Att minimera nocebo-effekter och maximera placebo-effekter. Så att lite långsamt håller det där forskningsfältet på att också trilla över i kliniken för att se hur vi verkligen kan använda det. Men det har inte kommit så långt. Fast skickliga kliniker gör ju det ändå. Jag kommer ihåg en gång när jag var student och
man skulle lägga ner en slang i magen på en kvinna genom näsan då och sen ner i magsäcken. Och det där gick inte och någon hade försökt och kvinnan hade fått näsblod och fick panik och det var viktigt att få ner den här slangen av någon anledning som jag inte kom ihåg. Och till slut så kallas bakjouren, som var en liten kvinna med en jättestor närvaro. Och så kommer hon in i det här rummet där den här stackars människan som skulle få slangen nedstucken i upplösningstillstånd och de som har försökt att stoppa ner den i upplösningstillstånd, de som har försökt att hålla fast henne i upplösningstillstånd, och vi studenter är panikslagna och undrar vad det egentligen är vi bevittnar. Och så kommer den här kirurgen in, bakjouren, och så säger hon: det här kommer att gå bra. Säger kirurgen det? Till patienten. Och för ett ögonblick så var det bara de två i rummet. Och då lugnade människan ner sig och kunde svälja slangen. Och det gick liksom tjoff. Och så säger den här kirurgen: ja men hejdå. Gick ut. Det där är fascinerande. Och det var ett sånt jättebra exempel tycker jag på att skapa den emotionella kontakt som behövs. Och det är ju egentligen det man gör hela tiden, därför att det visar sig ju att om man som doktor är tveksam, om man då säger att ja Mats, det här preparatet har klinikchefen sagt att vi ska skriva ut, men det var några i Australien som dog av det för några år sedan, fast de hade antagligen tagit för hög dos. Det var redan dåligt. Och vi har ju blivit tillsagda då att ha det här som förstahandspreparat, så att om du vill så kan jag skriva ut ett recept, men du får vara väldigt, väldigt uppmärksam på eventuella biverkningar. Då kan man ju tänka sig, för det första kommer han antagligen inte att ens ta preparatet, och om han tar det så kommer han antagligen att må sämre av det. Jämfört med om man kan säga med riktig förtröstan att vi har någonting som är superbra för det här som du har bekymmer med. Vilken tur. Ja, du förstår. Tänk att du kom just nu när det här precis har kommit. Lysande resultat och så gott som alla som har prövat det här på kliniken har varit väldigt nöjda. Men för jag tänker också att det du säger illustrerar, tycker jag också, det här behovet av att faktiskt kunna också kunna lära ut och göra den här typen av kunskap systematiskt. För gissningsvis är det så att en del av den skickliga klinikens förmåga till exempel lugna ner den här patienten, det kommer kanske bara av erfarenhet av att titta och ramla, och det kanske inte, det kanske är svårt att göra bra forskning på. Och andra delar av hur man levererar information i det här senaste exemplet, sista exemplet när du skulle ge medicin. Där finns det säkert många saker som går att göra mer objektiva bedömningar kring och lära ut på ett systematiskt sätt. Fast frågan är om man inte måste vara ärlig. Därför att om jag nu själv känner mig tveksam till den här medicinen, ska jag då ha lärt mig på någon kurs ett sätt att sälja in den trots att jag själv inte hade tagit den och jag hade inte skrivit ut den till mina släktingar heller? Det går ju emot på något sätt den professionella etiken. Fast det är ju en grundförutsättning att vi ska hantera det på ett etiskt försvarbart sätt. Ja. Därför att vi kan inte, som man i många typer av behandlingar gör faktiskt, då fara med osanning och säga någonting som inte stämmer. Utan det vi ska lära oss är ju att leverera kunskapen på ett etiskt försvarbart och ett korrekt sätt och samtidigt maximera placeboeffekten. Och det gör ju den skickliga kliniken, eller hur? Visst. Så att jag tycker inte att vi behöver inte nödvändigtvis luras. Nej. Det finns ju i det här fan. Nej, jag tänkte bara säga att Nils Uddenberg skrev ju för några år sedan ett praktverk om medicinens historia i två stora band. Och han har, jag minns inte om det är del 1 eller 2, men precis i början så har han en oerhört rolig bild på, det är två bilder bredvid varandra. Dels är det på en medicinman i sin mask. Och sen är det på en modern kirurg i sin vita rock och sån här ansiktsskydd. Och så står det i bildtexten så här att här är två doktorer med sina medicinmasker, eller sina liksom masker. Och de fyller samma funktion, nämligen att hålla borta demonerna under behandlingen. Och i medicinmannens fall så är det ju då övernaturliga demoner, och i kirurgens fall så är det bakterier då som man håller borta med den här ansiktsskydden. Men hans poäng är ju så att säga att för patienten så har det här samma funktion. Det inger liksom förtroende, auktoritet, här är någon som vet vad han håller på med så att säga. Och det är en ganska intressant analogi tycker jag. Men du vill säga något, Mats? Nej, det har nog redan sagt sig. Jag kommer inte ihåg.
Men okej, då har jag en fråga. Nu har ju regeringen... Jo, jag tänkte på det. Jag trodde det var det du skulle fråga om. Så det var därför jag så artigt lämnade över till det. Det var nämligen att det finns ju också då en del forskning där man faktiskt säger att det är ett placebo-preparat. Ja, visst. Och det funkar ändå. Och det funkar ändå. Då har man haft positiva effekter. Det vill säga att behandlaren i studien säger så här: nu ska du använda det här preparatet. Det är ett så kallat placebo-preparat. Det betyder att det innehåller inte några som helst verksamma beståndsdelar. Du ska ändå ta det varje dag. För det har visat sig, kanske på grund av mind-body-mekanism, att ändå ha hjälpt personer. Och det kallas då för öppen placebo-behandling. Och då har man sett att de har fått ett förbättrat behandlingsresultat. Det är ju lite speciellt då. Det här påminner om en intervju med Nils Bohr, den berömda fysikern, i sin fjällstuga. En journalist kommer upp och möter honom i hans fjällstuga och ser att han har ett upp och ner en hästsko, så du vet, som bringatur hängande varför dörren. Och så säger journalisten: men professor Bohr, ni är världsberömd fysiker, du tror inte på sånt där? Och då säger Bohr: nej, det är klart jag inte gör, men de säger att det fungerar även om man inte tror på det. Det är lite samma sak faktiskt. Precis. Exakt, det är det. Eller hur? Men det är fascinerande. Jag vet att till exempel det här med homeopatisk medicin, det är ju väldigt väl beforskat, för att det har haft massa skattekonsekvenser i EU. Så där kan man säga att där vet vi att det inte funkar utöver placeboeffekten. Det är väl beforskat. Samtidigt så verkar det ju vara så att en massa människor tycker att det funkar, placebo. Men också har jag förstått att åtminstone i USA så är det vissa grejer som säljs märkta som homeopatisk medicin. För man kan nämligen ta mer betalt för det. Men att det inte är homeopatisk medicin, utan det är riktig medicin som faktiskt funkar. Då har cirkeln slutits hela vägen, eller hur? Det är rätt fascinerande. Men vad jag skulle fråga förut var, regeringen har ju nu gett i uppdrag till Kjell Asplund, som är ordförande för Statens medicinsk-etiska råd, att utreda det här med alternativ och komplementär medicin. Jag tror att det är 4 juni man kan presentera sitt slutbetänkande. Redan nu så har han ju gått ut och sagt att det borde finnas oberoende information om de här preparaten, så att människor verkligen vet vad det är man väljer för behandlingar och sådär. Och då tänker jag så här: om nu placebo är så himla kraftfullt som det verkar vara, borde man inte bejaka sådana här alternativa behandlingsmetoder även om de inte funkar? Om folk nu tycker att de funkar. Borde liksom inte staten gå med på att subventionera det och likställa det med annan läkemedel, om nu placeboeffekten är så stark? Jag vill bara testa er vad ni säger om det. Ska jag? Typ. Alltså man tänker sig att man tar till vatten och så häller man i 40% alkohol och sen så någon droppe av det får någonting annat. Jo, men alltså många av de här medicinerna, så kallade medicinerna, om ni tittar på homeopatiska preparat, så innehåller de väldigt ofta 40% alkohol. Har ni tänkt på det? Och det kan också ha en del i deras popularitet. För det är ju faktiskt inte att dricka alkohol, utan det är att ta mediciner. Om man då tänker sig att man tar det här till en kostnad av nästan ingenting, och sen säljer man det dyrt. Det är en bra affär. Så är ju frågan, vill jag som skattebetalare faktiskt finansiera det här? Då skulle jag hellre finansiera en tablett som heter placebo, gärna i någon fin färg, gärna i någon vacker förpackning, men till ett rimligt pris. Jag känner mig väldigt tveksam till att subventionera personer som dessutom går ut med väldigt mycket oriktig information om hur kroppen fungerar, om hur det går till när man blir sjuk, om hur det går till när man blir frisk. Alltså ibland så är det ju en ganska häpnadsväckande desinformation som följer i spåren av en del av de här preparaten. Och det tror jag inte är uppbyggligt. Det är inte uppbyggligt att folk får reda på att skolmedicinerna vet ingenting. Det är inte uppbyggligt att de säger att på universiteten vet man att det här preparatet fungerar, men man håller det hemligt därför att det är så fantastiskt effektivt, så därför ska ingen få reda på det. Men vi har fått reda på det nu, så har ni en möjlighet att köpa nu 150 kapslar för bara 750 kronor. Och det är inte sant. Och där ligger min stora invändning. Inte liksom att folk gör... För vi gör ju sånt... Alltså jag skulle misstänka att de flesta av oss har såna här placebo-grejer för oss.
Det vill säga att vi gör saker och ting kanske dagligen därför att vi tänker att ja, det här är nog bra. Vi kanske gör 3 push-ups på morgonen, man kanske stretchar på något särskilt sätt, man kanske har någon frukostritual som man läst om någonstans. Det ska vara en halv apelsin och en kvarts grapefrukt, varken mer eller mindre. Man kanske har skor som är utformade på något särskilt sätt för att få ryggraden att må bättre än vad den någonsin har mått. Alltså jättemycket sånt. Och det skadar ju inte i allmänhet, men just homeopati har jag liksom ett litet horn i sidan mot, måste jag säga. Och inte nog med att folk tar det här själva, de häller ju i sina djur också. Ja, alltså hundar och katter tvingas då ta sig en rejäl sup på morgonen. Utan att man har frågat dem om de vill ha det eller inte. Oftast vill de inte det, utan man tvingas. Och sen så ska ju det här då vara en livslång behandling dessutom. Men homeopati bygger ju dessutom på den uppenbart tokiga idén att ju mindre av ämnet som finns, desto starkare blir effekten. Vilket ju liksom är väldigt konstigt. Dessutom om man då tar ett sånt medel, får man ju vara jäkla noga så att man inte glömmer bort att ta det, för då kan man ju dö av en överdos rimligen. Så att det är ju, om det är ju mindre man tar, desto mer effekt med det. Men vad säger du, Mats, alltså, hur ska man förhålla sig till det här rent juridiskt? Jag tänker, om det nu har starka effekter, placebomässiga effekter. Jag tänker på vad vi betraktar som alternativt och komplementärt och sånt som är då inom skolmedicinens ramar på något sätt. Återigen då, så är det ju, så vet vi ofta, det är ingen skarp gräns. Vi vet inte exakt vad gränsen mellan komplementär medicin och skolmedicin går. Nej, för det är en ganska svår definitionsfråga, och det är också rimligt att flera behandlingar faktiskt har en effekt som betraktas som alternativ medicin än så länge. Vi ska kalla för att man inte har forskat på det. Ja. Och det finns ju tusentals olika behandlingar i form av naturpreparat eller mind-body-teknik eller något annat. Så att vi vet ju inte riktigt där. Men om man tänker sig en behandling som antingen inte har stöd för att den fungerar, eller också som vi vet att den inte fungerar, då blir det ju moraliskt väldigt tveksamt att sälja det för att under påståendet att det fungerar för att öka placeboeffekten. Det blir ju helt enkelt ett slags bedrägeri som inte vill bidra till. Men här måste man väl också, här måste man också, tycker jag, göra en viktig distinktion mellan det som man inte vet, man inte har stöd för att det funkar, därför att man inte forskat på det. Eller som till exempel homeopati, när man har forskat jättemycket och man vet att det inte funkar. Det är ju 2 olika kategorier. Verkligen. Nej, men jag tänker att om man tänker sig som konsument av någon slags egenvårdsprodukter eller hälso- och sjukvård eller någonting, då vill vi ju ha båda delarna av många olika skäl. Det vill säga att vi vill ha en effekt som fungerar oberoende av att vi vet om att den fungerar eller har en inlärd effekt. Och sen vill vi dessutom ha en maximerad placeboeffekt, alltså att den ges i ett kontext på något sätt som ökar sannolikheten att det ska fungera. Dels för att det är självklart att vi vill maxa effekten på det sättet, men också för att det har visat sig i många fall att en placebo-utlöst mekanism grundar sig på samma system i kroppen eller i hjärnan, kan göra det, som det medicinska preparatet försöker påverka. Så att det kan vara helt enkelt att en god placeboeffekt kan liksom släppa på locket så att man utnyttjar den farmakologiska effekten bättre. Så liksom delvis delar av samma mynt, och därför gör det här jätteviktigt att göra det rätt, men också förstås ur etiskt perspektiv att göra det utan bedrägeri. Men jag kommer ändå tillbaka till det här som är ett slags etiskt dilemma. Man kan ju till exempel säga, om en människa lider av en obotlig sjukdom, cancer eller något sånt där, och så kommer det någon kvacksalvare som erbjuder något dyrt preparat, då kan man tycka att det är otroligt cyniskt att göra det till den här människan som blir beredd att greppa varje halmstrå. Samtidigt kanske man förlänger den här människans känsla av hopp lite tag till. Kan inte det vara bra? Alltså det är verkligen 2 sidor. Är det inte ett svårt etiskt dilemma? Mm. Jo, men det är det. Och det är, förhoppningsvis då är det någonting som inte krockar med den etablerade behandlingen. Det vill säga, för det kan det göra ibland. Ja, då är det ju. Ja, och så det är ju en sak, men bidrar man till hopp eller någonting annat som sker på sidan av den ordinarie behandlingen, då är det ju kanske inte något större problem. Och just cancerexemplet, det finns ju vissa tillstånd som sedan länge har varit förbjudna att behandla utanför den etablerade sjukvården, och dit hör då cancer till exempel och några andra tillstånd. Och det är en sak som nu är under utredning, alltså den här Kjell Asplunds utredning om komplementär alternativ medicin som du nämnde, det vill säga det här lagrummet för de här specifika tillstånden och för barn. Vet du någonting om vad utredningen pekar åt för håll?
att man ska gå? Jag är faktiskt med i den arbetsgruppen. Men jag tror inte jag ska säga för mycket om slutresultatet. Men det är 4 juni va? Vet jag. Okej. Tänkte du på någonting kring det? Det var egentligen att apropå Kjell Asplund och gruppen så har de också tittat på olika typer av mindfulness-inspirerade kurser eller behandlingar som ges. Och där finns det ju en del som är verkligen under all kritik. Alltså dels att de inte har något säkerhetstänk. Alltså när man arbetar med framförallt att köra människors känsloliv så är det ju lite grann som att köra lastbil eller någonting sånt där. Man har ett ansvar för att faktiskt veta vad man gör. Därför att om man inte vet vad man gör så kan man faktiskt skada. Och det är en av de sakerna man lär sig när man går en gedigen utbildning i antingen mindfulness-tekniker eller psykoterapi, så lär man sig den här hippokratiska första påbudet som är att man ska inte skada. Alltså folk ska inte må sämre efter behandlingen än vad de gjorde innan. Så att det finns alltså folk som bedriver rent farlig mindfulness-orienterad behandling och citationstecken, och sen finns det folk som bedriver verkningslös behandling där de helt enkelt inte vet vad de håller på med. Och det är ju samma typ, kan jag tycka, av bedrägeri som att sälja en helt verkningslös medicin. Och det kan också naturligtvis ha en placeboeffekt att börja med. Att man kan tycka att ja, men nu gör jag i alla fall någonting och nu sitter jag här och det känns inget bra, men det är kanske så att det kommer kännas bättre efteråt. Så får man den där upplevelsen av att lite grann ha tagit itu med saker. Så att jag ser verkligen fram emot den här utredningen och jag hoppas att folk blir mer medvetna konsumenter. Och det gäller ju egentligen all form av sjuk- och hälsobeteende. Alltså allting vi gör för att försöka hålla oss friska eller bli friska. Det kräver ju rätt mycket arbete av oss som konsumenter för att försöka förstå. Vart ska jag vända mig? Vad ska jag ta? Vad ska jag inte ta? När ska jag komma fram till att det här funkar inte? Jag ska sluta. När ska jag sluta ta mina mediciner? Kan jag fortsätta att äta jordgubbar fast det står att de egentligen borde stå på kemihyllan? För att de är så fulla av en massa oönskade kemiska medel. Så det är ju egentligen väldigt svårt att veta hur man ska, alltså vad som är ett adekvat hälsobeteende. Men det är väl någonting som ligger precis liksom inom din expertis. Jo, jag vet inte exakt vad du tänker på, men det är naturligtvis väldigt centralt i hälsopsykologin. Men jag tänker på tillgången till god information är jätteviktig där. Och jag tänker också att om den här utredningen kommer fram till att man ska ha en informationskälla kring som är oberoende. Som är vetenskaplig och som är sammanfattar kunskapsläget, eventuella risker och så vidare. Det behöver vi i Sverige. Så att jag hoppas att det blir det. Och det rekommenderade ju Kjell på DN Debatt för någon vecka sedan bara. Ja, och det har funnits sedan länge i USA då. Där finns det en organisation som heter NCAMD, National Center for Complementary and Alternative Medicine, som ligger under deras NIH. Och de sysslar då med att samla information och förmedla den via hemsida. Och vi har alltid gjort så när vi utbildar om alternativ och komplementärmedicin att vi lär våra kommande läkare och psykologer att de ska använda de här resurserna. Därför att där finns information till patienterna, det är på engelska. Och vi behöver nog någonting som är avpassat till Sverige, tror jag. Jag tänker, om man nu upprättar en sån här oberoende information, för jag menar, den information som finns idag, det är ju från leverantörerna av de här alternativa medicinprodukterna. Kommer det inte bli liksom ett krig mellan så att säga, de kommersiella intressena som vill sälja sina produkter och en sån här oberoende? Alltså, man ser framför mig att det kommer bli oerhört stökigt helt enkelt. Jag vet verkligen inte. Man skulle kunna tänka sig det, men det jag har från mina amerikanska kollegor som forskar mycket om de här frågorna, så har jag inte hört det rapporteras i alla fall. Och det är rätt så neutral information om hur forskningsläget ser ut, hur behandlingstraditionen är, hur de antagna mekanismerna är. Så att jag tror att den går att formulera så att den inte möter för stort motstånd. Men en annan sak jag tänkt på, jag upplever att det finns en ganska spridd, vad ska man kalla det, fördom mot
vetenskapligt orienterat tänkande kring det här som är ungefär så här att ja, men ni vetenskapliga personer, ni tror bara på det som vetenskapen kan förklara. Men så är det ju inte riktigt. Det finns ju massor med mediciner idag som vi vet att de funkar genom experiment, men vi vet inte alls hur de funkar. Vi vet inte varför de funkar. Men självklart tror man på effekten ändå eftersom den har gått att belägga i dubbelblindtester. Visst är det så? Jo, men utan tvekan, och det gör det lite tvekan. Lite problematiskt tycker jag ur det här etiska perspektivet, därför att det finns många exempel på behandlingar där vi faktiskt, jag menar, det gäller, jag menar, psykologisk behandling vet vi inte heller hur det funkar, man ska vara riktigt ärlig. Det skulle jag vilja hävda. Det gäller ju för väldigt många medicinska preparat också, inte minst psykiatriska. Ja, men utan tvekan, och där det tycks vara så att det är nästan svårt att skilja placeboeffekten från den farmakologiska effekten. Det klassiska exemplet är antidepressiv medicin här, där det finns en effekt utöver placebo, alltså det som tycks vara en äkta effekt så att säga. Mm. Men sen bärs det mesta, så uppfattar jag forskningsläget, det är bäst att tillägga, av placeboeffekten. Och då blir det ett etiskt dilemma, för det är ett viktigt verktyg också för en psykiater, många psykiatriker kanske bäst att säga. Men där det är svårt att skilja placeboeffekten från den så att säga oberoende effekten. Och samma sak gäller faktiskt akupunktur, där vi också har positiva behandlingsresultat, men där placeboeffekten tycks vara mycket stor, eller kontexteffekten driver mycket av effekten av akupunktur. Alltså finns det skäl att använda akupunktur jämfört med ingen behandling, men det tycks inte riktigt ha att göra med de exakta nålsticken på vissa ställen. Nej, precis. Jag skulle vilja att vi inte glömmer bort frågan, kan vi tänka oss friska? Nej, kan vi tänka oss friska? Det är egentligen det vi har pratat om hela tiden, men visst, ja, vi kan ta den konkreta. Alltså väldigt konkret då, om jag får säga en roll om psykoterapi. Vad man gör när man bedriver psykoterapi, det är ju att man hjälper folk att tänka på ett sådant sätt kring sina svårigheter, att de kan lösa problemen på ett mer ändamålsenligt sätt. Jag arbetar väldigt handfast. Jag tänker mig själv inte som någon slags andlig ledare, utan jag tänker mig mer som en fotbollscoach eller någonting sånt där. Man tänker sig att man är någon av er som tränar ett fotbollslag med små knattar. Du tränar ett fotbollslag? Har gjort det. Och då ser jag framför mig, jag vet inte om det stämmer, men jag ser framför mig hur du liksom ska lära de här små killarna, ja, men till exempel hur man lägger en straff. Och att man då står där framför målet och de får sparka på bollen och de får liksom lite tips om hur gör man för att den ska liksom gå rakt fram till målet och inte ut på sidorna. Och hur ska man tänka kring var målvakten är placerad och sådana där saker. Hon nickar för de av er som inte ser. Och att du förväntar dig att när du har tränat dem i ett år så blir de bättre på det här än vad de var innan. Och det är ungefär så jag ser framför mig, att om det kommer något till mig, jag har fortfarande några få patienter, oftast då av samma typ som jag har jobbat med under en längre tid av mitt yrkesverksamma liv, nämligen emotionellt instabila. Och då frågar folk ibland, men herregud, liksom, varför tar du det an dem nu när du har blivit så här himla gammal? Och då så säger jag att det är egentligen den enda grupp där jag känner att jag verkligen är riktigt duktig, så varför skulle man inte jobba just med dem? Men då kan man ha en sån här sak som till exempel, man kan inte kontrollera sina impulser. Man hade inte tänkt skrika åt ungarna när man skriker åt ungarna. Man hade inte tänkt vara oartig mot chefen, man är oartig mot chefen. Man hade inte tänkt låta sig förföras på första dejten, men man gör det ändå. Och det är ju lite som den här lilla killen då, innan han börjat träna, som sparkar på bollen och bollen, han kanske missar bollen helt och hållet. Han kanske sparkar bollen åt helt fel riktning och så vidare. Men sen kan man träna upp. Man kan alltså lära sig. Hur gör man när jag får en impuls att göra någonting? Eller att äta 10 semlor eller vad det kan vara för något man håller på med som man inte vill hålla på med. Man kan lära sig att identifiera den impulsen. Man kan lära sig olika sätt att bromsa den. Man kan lära sig att välja. Ah, nu kom den här impulsen. Ska jag agera på den eller ska jag inte agera på den? Vilket är väldigt, väldigt likt att lära sig att lägga en straff. Och det här leder då till, om man till exempel kan sluta vara impulsiv, då har man trillat ur ett av kriterierna. Det finns ju massor med olika sätt att beskriva psykisk och mental hälsa. Och jag är inte särskilt förtjust i vårt nuvarande diagnossystem, men det bygger i alla fall på olika kriterier.
Och betar man av de här ett och ett, till exempel impulsivitet, till exempel svårt med separationer, till exempel svårt att styra sina känslors intensitet, så kan man alltså prata sig ur sin diagnos och med andra ord tänka sig frisk. Men då är det från ett psykologiskt tillstånd du talar om här nu, liksom emotionellt tillstånd, eller hur? Nu talar jag psykiatri därför att jag är ju psykiater. Jag skulle naturligtvis, jag hoppas att ni förstår, att jag aldrig skulle säga till någon som hade brutit armen eller som hade fått mässling att jag trodde att de skulle kunna tänka sig friska. Men jag tänker att de symptom som vi ändå betraktar som sjukdomssymptom, men som är psykologiska, går att påverka naturligtvis med psykologiska medel. Sen har ju många av de här psykiatriska tillstånden en väldigt klart kroppslig dimension. Alla har väl hört talas om de här människorna som kommer in till medicinakuten övertygade om att de har en hjärtinfarkt. Man har fruktansvärda smärtor över bröstet och det strålar eventuellt ut i armen och det är svårt att få luft och man har yrsel och allting sånt där. Och jag är verkligen helt övertygad om att jag dör. Inom loppet av 2 minuter kommer jag att vara död. Och folk ringer efter ambulans och så vidare. Så kommer de in och så visar det sig att hjärtat slår visserligen lite fort, men att det är friskt som en nötkärna. Och då får den här stackars medicinjouren det otacksamma uppdraget att försöka förklara för den här personen att det är en ångestattack. Och i värsta fall så säger människan, du är inte sjuk, det sitter bara i huvudet. Men det känns ju i kroppen. Och den typen av symptom som är ganska vanliga också. Där många psykiatriska tillstånd går till exempel med kroppslig smärta av olika slag. De kan man ju påverka med de här psykologiska interventionerna. Som ju mestadels handlar om mun mot öra. Men Mats, du får sista ordet, för tiden går fort här. Kan vi tänka oss friska även från kroppsliga sjukdomar och inte bara psykologiskt inducerade? Ja, om jag tänker lite grann på det så skulle jag faktiskt svara ja. Jag tycker, för det första så är det ju så att åtminstone de flesta definitioner av hälsan nu för tiden, de inbegriper ju tänkande och litande aspekten, alltså socialt och psykiskt och fysiskt välbefinnande och så vidare är ju inkluderat i hälsosystemen eller i definitionen av hälsa. Det gör ju att man kan faktiskt tänka sig att vi både kan tänka oss sjuka eller friska. Och nog är det så att vi inte hjälper folk genom att bara säga att man ska tänka positivt. Det är liksom för dålig instruktion, utan vi behöver den här träningen som du pratar om. Hur ska jag tänka kring detta så att jag nästa gång, och tillämpa tänkandet och tillämpa kunskapen med träning. Och då kan vi som sagt trilla över på en hälsosida. Det är väldigt tydligt vid de här tillstånden. Men faktum är att det gäller i viss mån även vid mer kroppsliga. Det är ju ingen exakt skillnad mellan somatiska och psykiatriska tillstånd. Tänker på det sättet nu för pedagogikens skull. Men om vi tänker någonting som är mer somatiskt, om till exempel en smärtproblematik, då har det väldigt mycket med beteendet att göra. Och om man kan lära sig att, och öva på det, att tänka på ett annat sätt och framförallt bete sig på ett annat sätt när man har ont, då kan det här bidra till att man får mindre bekymmer med sin smärtproblematik. Och att om man får må ett bättre liv och bättre livskvalitet och gör saker man trivs med bättre, så är det också möjligt att då själva smärtupplevelsen minskar och att man har mindre smärta med tiden. Man kan få ett bättre liv men ofta mindre problem med det som man uppfattar som kärnan i det i sjukdomstillståndet, om vi får säga så. Då finns det då tecken på att man tränar de här smärthämmande systemen i hjärnan. Så att vi kan ju tänka sig den då problematiken man har i tillståndet, man övar och beter sig annorlunda, man säger till sig själv, nu gör det ont, jag kommer ha jätteont imorgon om jag gör det här, men det är bättre på lång sikt. Det kan man se som att man motionerar de här smärthämningssystemen i hjärnan, och då är det svårt att dra, då vet jag inte riktigt vad som är kropp och själ i de här. Det handlar väl om att ha ett holistiskt perspektiv på människan och inte dela upp det just i kropp och själ. Läkarvetenskapen gör ju inte den distinktionen egentligen. Det är ju en religiös föreställning att dela upp det. Biomedicinska vetenskapen, menar du? Medicinska vetenskapen? Ja. Den medicinska vetenskapen har ju tyvärr tagit över det här och hamnat i att det finns somatik och psykiatri. Och jag håller ju helt med om att det här, det är dags att integrera nu. Och
liksom se att alltihopa är eftersom. Det får bli slutordet faktiskt. Ni signerar era böcker där ute i foajén, eller hur? Tack för att ni var med i det här samtalet. Tack för att ni kom. Tack så mycket. Tack så mycket.